börjar i trettondagstiden och imorgon är det första söndagen efter trettondagen. För många av oss är julen kanske redan undanplockad eller i alla fall överstökad. Julgranen började barra redan på juldagen och pyntet verkade ha tappat sin glans redan på annan dagen. Nu sträcker sig vårt sinne efter ljuset och våren. Men i kyrkåret är det fortfarande jul. Kyrkan låter julen dröja sig kvar hos oss, berättar för oss att Gud har inte bråttom. I allt som skyndar förbi, nyheter, uppdateringar, världshändelser, så finns det något som dröjer sig kvar. Även om julpyntet städats ut finns julen kvar ett tag till. Precis som Guds löfte till mig. Budskapet och löftet om att alltid finnas nära. Att finnas kvar hos mig vad som än händer. Det kanske låter naivt. I en tid som ju präglas av pandemier och klimathot. Förändringar i liv och samhällen som skakar oss i våra grundvalar. Trots detta så vill jag tro att det finns hopp. Jag tror även om det verkar omöjligt. Filosofen Kierkegaard sa att tro mot förnuftet, denna livsfara existerar ju. Att befinna sig på de 70 000 famnarnas djup och där finna Gud. Idag är temat Jesu dop. Jesus låter sig döpas av Johannes i floden Jordan. Johannes ställer sig frågande: ska jag döpa dig? Det borde ju vara tvärtom. Men Jesus säger: låt det ske. När Jesus kliver upp ur vattnet efter sitt dop så står det att himlen öppnar sig och att anden kommer ner, sänker sig över honom som en duva. Det där orden Jesus säger före det att han låter sig bli döpt, låt det ske. Det återkommer i Bibeln vid stora omvälvande händelser. Händelser som just verkar gå bortom allt förnuft. Vi känner till exempel igen orden i berättelsen om Maria och ängeln Gabriel. Ängeln säger till Maria: helig ande ska komma över dig. Den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet bli heligt och kallas Guds son. Maria, hon svarar ängeln: låt det ske med mig som du har sagt. Att tro mot förnuftet. Att befinna sig på 70 000 famnars djup och där finna Gud. Kanske är det först när vi släpper taget om det vi tror är sant som vi ska finna Gud. Stora, omvälvande händelser, sånt som skakar oss i grunden, kan föra oss närmare Gud. Men Gud finns också i det alldeles vanliga, vardagliga. Medan vi är upptagna med annat, som att städa bort julen till exempel, eller att oroa oss över världens tillstånd, så sänker sig anden också över oss och vår sargade värld, dröjer kvar vid oss och söker oss med sin kärlek.